gick god. Satte jag en 4 på förra gången, att jag var positiv och trodde på fortsatta uppgångar. Jag sa då att det var den 13 oktober som jag tittade på den här aktien senast, så här borta. Och då sa jag att vi fått en rekyl, men om vi, vi fick en rekyl här ner, sa jag, mot MA200 som sög upp säljtrycket, och att vi har en positiv underton även om det är något överköpt fortfarande, sa jag här borta. Nu är jag fortfarande positiv, jag tror fortfarande på uppgångar. Det vore angeläget att 4-kronorsnivån här nere, att den håller, ger den vika, så kan vi nog se fram emot kanske ett lite tilltagande kortsiktigt säljtryck.